Linda Lindberg från Sverigedemokraterna. Du har precis haft en presskonferens med äldre- och socialförsäkringsminister Anna Tenje om språkvård i vården. Berätta, hur ser ni i Sverigedemokraterna på det här kravet om språkvård? Det är något som vi har drivit väldigt länge i Sveriges riksdag. Och vi är såklart glada nu för att vi inom Tidöavtalet har fått med detta som en av punkterna. Vi hade ju som sagt redan förra mandatperioden en stark opposition som lyfte frågan till regeringen redan då om att vi ser det som angeläget att man har språkkrav. För oss är det alldeles grundläggande att man kan det svenska språket till fullo om man ska arbeta inom äldreomsorgen. Förutom att underlätta för kommunikation så har du varit inne tidigare på att det handlar om trygghet och säkerhet. Mm. Är det brist på trygghet och säkerhet idag för de äldre? Vår uppfattning är att det är många som känner sig otrygga på sina boenden för när personalen inte kan kommunicera på ett korrekt sätt. De kan inte göra sig förstådda. De kan inte beskriva sina saker som man behöver ha hjälp med. Och det här är ju grundläggande att man kan kommunicera med den som man också förväntas få omsorg och vård om. Du har tidigare sagt att om man inte klarar av de här språktesterna så ska det vara ett skäl för uppsägning. Är det fortfarande aktuellt? Det har ju varit vår ingång i den här förhandlingen. Utredningen ska nu titta på olika nivåer och hur man kan arbeta. Men samtidigt så är det ju också någonstans upp till den enskilde att se till att man når upp till de krav som kommer att ställas. Har det svårt att komma överens med de andra partierna i tid om det här? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker vi har haft en gemensam ingång. Det har vi haft redan när tid författades. Så att jag tycker det har varit ett bra arbete och vi har fått alla våra synpunkter väl mottagna. Nu ska det utredas och det tar lite över ett och ett halvt år ungefär. Mm. Och vad kommer SD att göra under tiden för att säkerställa språkkrav? Och hur viktigt är det att språkkrav införs inom vården? Ja, men vi tycker att det är alldeles grundläggande att dels måste vi höja kompetensen, vi måste se till att vi får trygga våra arbetsmiljöer och att det kollegiala stärks. Men framförallt så är det för att de äldre ska kunna känna sig trygga och få en korrekt omsorg som man kan förvänta sig faktiskt av välfärdssamhället i Sverige. Sen från vår del under tiden så är detta också en fråga på kommunal nivå. Och där ser vi gärna att våra kommunala företrädare driver detta på en lokal nivå så att man redan nu kan implementera det i viss del.